Hej och välkomna till E-test. Vi befinner oss idag på tätortskod 3604. En stad som grundades någonstans runt 1250-talet. Idag ska vi faktiskt in och träna någon form av kampsport. Jag är inte helt säker på vilken slags kampsport, men någon form av kampsport blir det i alla fall. Så under tiden jag går in och byter om så ska ni få titta på varför vi gör det här. Så kolla här. Två tredjedelar av Sveriges barn rör sig på tok för lite enligt en studie från Centrum för idrottsforskning. Gymnasieelever tillbringar närmare 80% av sin tid stillasittande. Cirka 20% idrottar inte alls på sin fritid. För att få positiva effekter på hälsan bör unga ägna minst 60 minuter per dag åt motion och träning. Allt från att cykla till skolan, lek på raster till tävlingsidrott på fritiden. Men endast 44% av pojkarna och 22% av flickorna når den nivån. Så vad finns det då för idrotter eller träningssaker man kan göra? Eller är det bara fotboll och ishockey som gäller? Och vad missar man egentligen om man bara sitter hemma? I denna programserie kommer vi att testa olika sporter som antingen kommit lite i skymundan eller som, ja, du kanske rent av inte hört talas om. Välkommen till A-test Sport Edition. Är du klar, Anders? Nej, jag är inte färdig. Gå ut! Du får fortsätta titta på det ni gjorde. Ja. Jag står här nu tillsammans med Christian Voxell. Vad är det vi ska göra idag? Vi ska träna taekwondo, Anders. Hur menar du, hur svårt kan det vara? Jag har spelat Tekken, jag har spelat Street Fighter, jag har sett Bruce Lee och alla dem. Så jag menar, vad kan gå fel? Ganska mycket, men vi ska lära dig, Anders. Kan ni hjälpa Anders att han också kommer på rätt ställe? Var ska Anders stå? Nej. Nej, han står där. Så, tack. Hilla? Okej, okay. Du behöver hoppa. Det är din kropp. Okay.
Hodja har bara hållit på med taekwondo i 2,5 år. Men han rankar etta i Sverige i sin viktklass. Jag har rankat etta i chipsen. Okej. Okay. Nu får han här till rökningen. Kör rökningen. Ja. Så hämtar vi basen. Basen svarar jag tar det. Bada chagi. En låg grundspar. Kom igen Anders. Nu du sparkar så lyft upp. Och sen sparka. Kan inte du visa på Anders istället? Vad hände? Alltså min arm håller på att hoppa och lägga här. Alltså fattar vilken styrka det är. Jag får se du. Ja, ska jag göra det? Vad dålig du är. Så nära. Ställ dig lite längre. Bra, Anders! Fusk! Nästa gång ska jag prova detta skit. 10 snabba frågor till Christian Boxell. Vem kan börja träna detta? Jag skulle säga att alla kan börja träna taekwondo. Mer eller mindre i alla fall. Det skulle vara ett fysiskt handikapp som hindrar dig. Finns det något lägsta respektive högsta ålder i det här? Alltså det finns inte. Tittar man på taekwondos hemland Korea så börjar de träna efter 2-3 år. Alltså i 2-3 års ålder. Här på denna föreningen så tillåter vi folk att börja träna från 6 år. Någon övergräns har vi inte. Utan där är ju din mentala status som sätter stopp. Vad brukar det kosta att träna taekwondo överlag? Alltså det är en rätt schysst kostnad om man tittar på många andra idrotter som man jämför med. Här hos oss är du barn mellan 6 och 13 år betalar du 600 kronor per termin. Är du 14 och uppåt så betalar du 800 kronor per termin. Men sen har vi ju vårt projekt som vänder sig mot ensamkommande och även då personer som kanske är ekonomiskt utsatta, som är arbetslösa och så vidare. De har möjlighet att bli medlemmar hos oss för 800 kronor om året. Då har vi sponsorer och bidrag som går in och täcker resterande del. Hur långt kan man komma i tävlingssammanhang? Det beror på, vi har två grenar i taekwondo. Du har ju pomse som är mönster, förutbestämda rörelser. Och du har kamp, när vi tävlar mot varandra och sparkar på varandra. Kampen har OS-status, så jag skulle väl säga att ett OS-guld är väl det som smäller högst i sådana fall. I pomsen, i mönsterna, så är det ju VM. Det är världsmästerskapen. Jag personligen hoppas att pomsen ska komma in i OS också, för det är oerhört vackert att titta på när de är riktigt duktiga på att utföra. Fantastiskt. Men kan man träna utan att behöva tävla? Ja, absolut. Det är inget krav att man måste tävla överhuvudtaget. Utan det viktigaste när du tränar, oavsett egentligen vad du tränar, att du har roligt. Så länge du vill du motionera och du vill träna i den här typen av träning, då ska du göra det. Utan krav från någon utomstående överhuvudtaget. Sen vill du tävla så finns det möjlighet till det. Vill du inte, nej, men då går du här och tränar utifrån dina egna förutsättningar. Hur lång tid tar det innan man blir duktig på det här? Det är högst individuellt. Man brukar säga att, eller jag tycker i alla fall att det tar kanske ett halvår till ett år innan du får koll på grunderna. Att ta svart bälte tar någonstans mellan 5 och 6 år beroende på hur mycket du tränar. Så svart bälte får man väl ändå säga, då har du rätt bra koll på det. Okej. Har ledaren någon form av utbildning på det här? Det måste de ha. Vi ingår ju i Riksidrottsförbundets hierarki i Sverige så att säga. Alla ledare måste ha utbildning. Här hos oss så går alla ledare utbildning innan de får lov att börja instruera. Det måste vara det. Jag personligen anser att det är ett grundläggande krav för att du ska kunna ha ansvar för andra personers träning. Att du ska ha koll på vad det handlar om. Hur du ska lära ut,
hur du ska träna dem beroende på olika fysiska förutsättningar och så vidare. Men om man som förälder vill låta sitt barn börja träna det här då, finns det någon speciell utrustning då? Absolut inte. Inte i början i alla fall. Vi tränar yrkesbyxor, t-shirt, barfota och det kan du ha ganska länge. Men om du sen känner att du vill börja träna alltså under en längre period, då har vi ju speciella taekwondokläder som man använder när man tränar. Och allt eftersom man graderar sig, man får nya bältesfärger och så vidare, då vill man ju kanske ha en dräkt till sitt bälte såklart ju. Ska man börja tävla och så vidare, då måste man ju ha skydd också. Men allting finns att låna på klubben i början i alla fall. Det är en ganska så mansdominerad sport. Men gör man någonting aktivt för att få in mer tjejer i sporten? Ja, det finns direktiv att både från Riksidrottsförbundet och från Svenska Taekwondoförbundet, Skåneidrotten, att man vill få fler tjejer att motionera överhuvudtaget. Här på vår förening så har vi startat ett projekt där vi låter tjejer träna kampsportsinspirerat. Inte kanske ren taekwondo, utan att man får börja känna på hur känns det att sparka i en träning, hur känns det att slå i en träning och så vidare. Det är ett projekt som har fungerat väldigt, väldigt väl. Vi har fått väldigt bra respons på det. Det är många tjejer som har kommit och testat på, och det är även tjejer som från den vanliga träningen, säger man, har gått vidare till att börja träna renodlad taekwondo. Finns det några fördomar inom den här sporten? Alltså, jag lever i sporten, så det är ju svårt. De flesta jag umgås med tycker likadant som jag, att det här är fantastiskt roligt. Men tittar man på kampsport överlag så finns det ju en hel del fördomar att man lär ungdomar att slåss och de ska ut och testa på gatan och så vidare. I min erfarenhet, jag har hållit på med det här i snart 30 år, 29 år, jag är inne på mitt 29 år inom taekwondo just nu. Det som jag har märkt mest är att de som är seriösa i sitt kampsportsutövande, de har inte tid med det. Där är väldigt mycket disciplin, respekt, artighet, ödmjukhet som vi tränar. Så att det försvinner jättefort. Men det är nog den största fördomen. Kanske finns andra som jag inte känner till på raka arm sådär. Men det är nog det jag tror är det som vi brottas med mest när man pratar med föräldrar och så vidare. Att nu, hur går det nu? Lär de sig att slåss och så vidare? Ja, det gör de ju. Men de lär sig det under väldigt, väldigt ordnade former. Och de lär sig hur de ska hantera det på ett väldigt bra sätt. Vi tackar Christian Voxell. Tack själv. Taekwondo så himla roligt. Vad är det som gör att ni kommer hit varje vecka? Man får motion, det är kul, man får sparka på folk. Men jag blir bättre på idrotten. Hjälper detta är någonting i skolan? Du blir vigare på gympan? Jag får mer motion. Mer motion? Att min kompis Elia, alltså hon går på gymnastik när hon var jätteliten, så då kunde hon redan gå ner i spagat. Man blir mer starkare i kroppen och fötterna. Inom fotbollen så är det ju många som har Zlatan som förebilder. Men vem har ni inom taekwondo som förebilder? Christian. Bruce Lee. Amin och Asif. Amin och Asif. Och Shaq. Jag kan ingen som där som är stor och bra och tävlar. Så jag känner bara till mina jämförare. Jag menar, taekwondo lär, så det får bli dem. Ja, vad bra. Men de är duktiga, eller hur? Ja. Det får man säga. Jag blir nog så duktig om 40 år jag också. Christian, känner du till taekwondos historia? Jag har rätt bra koll. Jag ska väl inte säga att jag kan alla detaljer, men jag har rätt bra koll. Men det finns många som inte känner till det, men kolla där. Där. Taekwondos historia. För att förstå taekwondo måste vi gå tillbaka till år 2333 före Kristus, då gamla Korea skapades av Tangun. På den tiden fanns det tre olika stammar som blev samhälle, som blev stater, som blev kungadömen.
På 500-talet före Kristus krigade de här kungadömena med varandra för att få mest land. Det var Kugryu som var störst, Päkkye som var lite mindre och Silla som var minst. Eftersom Silla var minst hade de väldiga problem med att slåss mot de andra två större kungadömena. Så den 24:e kungen, Qin Jung, skapade en grupp krigare som kallades Hwarang. De var specialiserade på svärd, båge och spjut, men även i något som hette Sorbak. Detta var en slags närstridskonst. Här lades grunden för vad som en dag skulle komma till att bli taekwondo. Efter ett tag spred sig även detta till de andra kungadömena. Åren gick och Sorbak hade utvecklats till att bli Taekyon och Sorbakji. Men den 2 augusti 1910 tog Japan över Korea. Under en del år var det bara japanska soldater som fick träna kampsport. För vanligt folk var det totalt olagligt. Efter några namnbyten och när folk kom till sans upptäckte man att man fick ut mer utav att utbyta kunskaper om olika sporter. 15 augusti 1945 blev Korea återigen fritt från Japans styre. 1946 försökte man förena de olika kampsportstilarna som hade uppkommit under åren. Men inte förrän i april 1955 lyckades man och man enades då om namnet Taekwondo. 1962 blev det en erkänd sport och fick sedermera namnet Korean Taekwondo Association. Under 1960-talet spreds taekwondo till resten av världen. 28 maj 1973 öppnades dörrarna för något som hette World Taekwondo Federation i Kukkikwan, Seoul, Korea av Dr. Un Jong Kim. 1988 visades taekwondo upp som en uppvisning på OS i Seoul. Kom! Kom! Kom hit! Kom fram! Salut! I vakt! Kom igen! Ja! Olika huvudlinjer. ITF, International Taekwondo Federation och WTF. Nej, kom igen, väx upp. Inte what the fuck. World Taekwondo Federation. Ingenting annat. Man tävlar i två olika grenar. Kamp och pommes. Förlåt, pomse. Alltså, när man gör ett färdigbestämt mönster för att visa upp olika tekniker. ITF har inte OS-status medan man har det i WTF. Men ett världsmästerskap för både ITF och mönster i WTF slår ändå ganska så högt. Man räknar med att det finns cirka 200 olika klubbar i Sverige idag. Och att det finns lite drygt 22 000 utövare. Sverige har haft ett landslag i taekwondo sedan 80-talet. Första taekwondo-gymnasiet startades i Skellefteå 2008. Några förebilder som är värda att nämna är OS-deltagarna Elin Johansson och Nikita Glasnovic, världsmästarna Isabella Chander och Niklas Marmheden som båda tävlar i ITF. Hur känns det? Det är betydligt mycket tuffare än vad man tror att det är, så det får vi plats att säga. Men, kan man träna fel i det här? Ja, det kan vi göra. Alltså, det som är det största felet som folk har kommit hit. Det är att de tror att
Många har tittat på film och ser sparken och så vidare. Det funkar på det viset. Kroppen är inte van vid att röra sig på ett sådant sätt. Många som blir frustrerade och så tar de i för kung och fosterland och så sträcker de sig eller de vrider in korrekt så får man skada i knä och så vidare. Så man måste ta det lugnt i början och inse att jag är inte Bruce Lee, även om det ser jätteenkelt ut på TV. Men är det det största, är det det som är det största felet som folk gör när de kommer hit och tränar till själv? Att man liksom tror att man kan mer än vad man faktiskt kan? Ja, i början är det det. Framförallt när du är nybörjare så är det den biten. Men även när du blir avancerad så är det många, jag ska inte säga många, men man har en inre vilja av att man tränar oerhört mycket. För att man måste lägga träningstimmar och träningstimmar och träningstimmar. Och visst, det är mycket sanningen bakom framgången. Men vad många glömmer bort är att återhämtning är oerhört viktigt också. Du måste låta kroppen vila för att kunna ta åt sig den nya kunskapen, både muskelmässigt och så vidare. Så du menar att sömnen har, alltså att sova och vila har större påverkan på träningen än vad själva träningen har? Jag kan inte säga att den har större påverkan, men yin och yang, det är två sidor av samma mynt. Du måste sova, du måste äta bra om du vill få en större utveckling. Du kan ju inte käka snabbmat hela livet med transfetter och allt vad det innebär. Men du måste ha en varierad kost, du måste ha en bra kost. Framförallt om du vill elit. Om du vill elitsatsa och bli riktigt, riktigt duktig. Så kan du vinna VM eller OS som vi pratar om. Och du måste faktiskt också kunna säga att nej, idag ska jag inte träna, jag ska vara vila. För där, det är viktigt, det är också att låta kroppen återhämta sig. Tänk själv om du kör din bil hela tiden på ettans växel och så ska du hålla 110 km i timmen. Den håller en stund, det gör den, men det är rätt bra att stanna och tanka ibland också. Lite tankeväckan. Okej, Anders. Min utmaning idag är att du ska göra precis som jag. Hur svårt kan det? Är du med? Jajamän! Då kör vi. Vad fick du, Anders? Jag fick en t-shirt. Faktiskt, det var ashäftigt. Jag kommer nu faktiskt prova att träna i den någon gång. Jag har sett att det här var sjukt mycket roligare och sjukt mycket jobbigare än vad jag trodde att det skulle vara. Så tills nästa program. Okej, bara in med det och köttbär. Va? Bara in med det och köttbär. Ja! Yeah!
Jo, baby, jag är vi just nu på tätortskör 3604. Oh yeah! Och den här staden grundades ungefär 1250. Yeah, wow! Vi ska träna någon form av kampsport! Ha, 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 ha.